Orientering. Det var det man gjorde i skolan på friluftsdagar som det nästan alltid regnade på. Det var kanske inte särskilt kul och det kanske inte ens var begripligt. Men orientering är mycket, mycket mer än så. Det är att ta sig fram i terrängen. Det är att lägga upp en plan och följa den. Det är en jättefin naturupplevelse. Vi på Trail Learning Sweden har bakgrund som elitorienterare, men vi har faktiskt också tagit hjälp av världens bästa orienterare, Tove Alexandersson, som kommer att dela med sig av sina tips på hur man springer orientering. Vi hoppas att den här orienteringsskolan ska få dig att förstå och att uppskatta orientering också. Svarta prickar, blå streck, gröna fält, gula fält. Ja, karttecken är faktiskt som ett eget språk. Enda fördelen är att det här språket talas på samma sätt i hela världen i alla fall. Vi kommer gå igenom de mest grundläggande och mest vanliga karttecknen här. Och även sticka ut och titta på hur de ser ut i naturen. Vi inleder med att titta på karttecken som är svarta. Och allt svart kan man säga är gjort antingen av människan eller av sten. Jag står på en grusväg som på kartan är en svart heldragen linje. Sedan ska vi ta och sticka ut här och se vad vi hittar för andra stigar i skogen. Ja, nu går jag på en lite mindre väg som vi ser, en skogsväg. Och karttecknet har då blivit svarta streck med mellanrum i för att signalera att vi är på en mindre väg. Och precis som i verkligheten när en stig smalnar av så blir sträcken tunnare och tunnare ju mindre stigen blir. Här har vi kommit in på en smalare stig som då är markerad med tunna små streck. Ja, nu har vi kommit fram till det som är svart på kartan men som inte är skapat av människan. Det här är en sten. Det är en svart prick på kartan och för att få vara med på kartan så ska en sten vara ungefär en meter hög. Ett annat svart karttecken är stenmur. Vi ser här, någon har för länge sedan gjort ett jättejobb med att lägga upp den här. På kartan ser vi en stenmur som svarta prickar sammanbundna med ett svart streck. Något annat som är svart på kartan, som i allra högsta grad är gjort av människan, det är hus. På kartan så är de skalenliga och formade på samma sätt som de är i verkligheten. Nu har vi nått ännu en stenformation. En brant och ja, namnet, bilden talar väl för sig själva här. En brant där stenen kommer fram. Det finns ett karttecken för branter som är ännu brantare. Där det är svårt att ta sig upp och ner, ibland rent av omöjligt och farligt. De har små taggar på sig. Men det är lite bedömningssak när man tycker att man inte vågar klättra upp eller ner längre. Så att, det är väl klokt att tänka sig för. Gult på kartan, det markerar öppen mark av olika slag. Här bakom har vi en åker, ett fält med helt öppen mark, inga träd. Och det är alltså en helt gul plats. Ibland huggs skogen ner, då får man ett så kallat hygge. Eller kalhygge kanske det heter egentligen. Här har vi ett riktigt prakthygge med gammalt ris som ligger och där det har vuxit upp lite gräs och lite hallonbuskar och lite grejer. Det här är kanske inte det enklaste eller roligaste att springa i, men på den säsong när det inte växer massa gräs och sånt så brukar det inte vara så farligt. Så det är ganska säsongsberoende det här. Det markeras med gul, ljusgul färg för att markera att det inte finns några träd. Blå karttecken, allt som är blått på kartan, det har med vatten att göra, logiskt nog. Det som är bara helblått, det är en sjö eller en damm eller för den delen havet. Och när det är sträckat blått på ett område, då är det en myr eller mosse som den jag står i nu. Den här är dessutom, som ni ser, helt utan träd och öppen. Och då ligger det även gult på för att beteckna det. När det är skog på myren, vilket ju också kan vara, då är det bara blå streck. En heldragen blå linje betyder att det är ett dike eller en liten bäck som rinner. Det finns olika sorters vegetation i verkligheten och därmed även på kartan. Det som jag går i nu är vit skog, ganska gles och öppen och relativt lätt att ta sig fram i.
Sedan kan det gå mot ljusgrönt och över i allt mörkare grönt. Och ja, ni ser själva, det blir tätt och betydligt svårare att ta sig fram här. Ett karttecken som är väldigt viktigt att känna till, det är olivgrönt och betecknar tomtmark. Alltså privatmark. Vi ser här en tomt med ett hus. Och den är absolut förbjuden att springa in på. Får inte beträdas. Det är viktigt att man visar hänsyn och är schysst helt enkelt. I det här första avsnittet om karttecken har vi nu kommit fram till det som i alla fall jag tycker egentligen är allra roligast och faktiskt även viktigast. Höjdkurvor. Eller brunbild som man också kan kalla det. För allting som är brunt på kartan symboliserar nivåskillnader på ett eller annat sätt. Det är på den här kartan 2,5 meters ekvidistans. Vilket innebär att det är 2,5 meter mellan varje höjdkurva. Jag går upp för två kurvor nu. Det vill säga jag klämmer 5 meter i höjdskillnad. Eftersom höjdkurvan faktiskt inte går varken upp eller ner utan håller sig på samma nivå så är det ganska enkelt att följa dem. Man ser till att inte röra sig varken uppåt eller neråt i höjdled utan lite ta tag i höjdkurvan och följa den. Här står vi på en höjd som betecknas med en höjdkurva och därmed alltså är ungefär 2,5 meter hög i den här skogen. Den här lilla söta höjden som jag står på nu, den kallas punkthöjd. En liten brun prick på kartan och det betecknar alltså den minsta sortens höjd. Tittar vi ner här har vi en U-grop. En naturligt skapad grop som ingen människa har varit med och grävt utan naturen har fixat själv. Ja, det var brunbild som var sista delen i karttecken. Och nu har vi gått igenom de som är viktigast att förstå och kunna. Det finns ett helt gäng till, men det finns en förteckning på trailrunningsweden.se där du kan gå in och kolla ifall du stöter på något annat. Nu tar vi och lyssnar vad Tove har att säga om det här med karttecken. Mitt bästa tips för karttecken är att lära sig kurvbilden ordentligt. Det är det viktigaste karttecken för att verkligen förstå hur man orienterar. Kan man kurvbilden bra, då blir allt mycket lättare.